kväll och välkomna till kapellet i Ubbhult till den här Tessé-mässan. Tessé är ju ett kloster i de södra delarna av Frankrike, en kommunitet, en gemenskap bildad efter andra världskriget av en man som heter Roger som ville skapa en plats där kristna från olika delar av världen kunde komma samman och mötas på nytt i en sargad värld. Och det här klostret bildades och under de senare decennierna så har det ju vuxit till en plats dit många söker sig för stillhet och många ungdomar söker sig dit. Och man har utvecklat en speciell sångskatt ifrån Tessé. Ofta enkla sånger som kan sjungas på många olika språk. Man sjunger de här ofta i stämmor om och om igen. Därför är det så gott att Voice Boys är här idag och kan stötta oss i sången, och de kommer också att sjunga för oss i vår mässa. Tack för att ni är här och allt som ni har gjort inför den här stunden. Vi kommer att fira mässa och nattvard, och när det är dags för utdelandet så kommer jag och vår diakon Lena att stå någonstans här i mitten och dela ut brödet och vinet. Det finns ju inga restriktioner längre efter corona, utan man tar emot brödet. Och man kan doppa brödet i kalken eller man kan dricka. Men som sagt, man gör som man vill. Och sen återvänder man till sin plats. Vad ska vi säga mer om dagen? Under tiden som det är möjligt att ta emot nattvarden finns det också möjlighet att tända ljus på två ställen i kapellet. Dels längst bak, där vi brukar ha vår ljuständning och förbönstation, men också här framme. Och ljusen kan få vara ordlösa böner till vår Herre. Han vet vad det handlar om. Miniorerna har också gjort till den här gudstjänsten vår lilla fina tyg här bak med ljusen på. Miniorerna är en grupp barn som träffas här i församlingshemmet varje vecka. Och nu har de gjort det fint till vår gudstjänst här ikväll. Det är också mysigt att tänka sig. Vi tar upp en kollekt idag. Den går till Kyrkosångsförbundet i Göteborgs stift. Och Kyrkosångsförbundet, ja, det kan man säga är en slags paraplyorganisation för körer och den typen av kyrklig musik. Man jobbar mycket med utbildning och inspiration. Det kan vara dagar för körer, det kan vara workshops, det kan vara läger. Och det finns flera olika avdelningar inom vårt stift. Så skänk en slant till dem. Man kan swisha, det finns ett swishnummer längst bak, och där kan man också lägga alldeles fysiska pengar. Jag minns hur de såg ut. Det finns också fika efter gudstjänsten i samlingssalen där. Nästa söndag, ja, då är det gudstjänst här i Ubbhult igen. Då är det klockan 17 som det brukar. I Sätila är det högmässa klockan 10. Och i Hyssna är det gudstjänst klockan 10. Nu i veckan så är det också musikandakt med filmmusik i Sätila kyrka på onsdag klockan 19. Vår kantor Johan, han hade en sån musikandakt i höstas med musik från olika filmer, och han talade om budskapet om Jesus kopplat till musik från olika filmer. Och det blev väldigt uppskattat, så nu, precis som en riktigt bra film, så gör man alltid en uppföljare. Och så även detta. Så nu på onsdag klockan 19 finns det alltså möjlighet i Sätila kyrka. Kom och lyssna. Johan spelar och pratar där. På tisdag är det också morgonmässa i Hyssna församlingshem, så välkommen till dig också. Men nu är vi här och vi kan knäppa våra händer och så ber. Herre, ta emot oss just sådana som vi är. Du har ju sagt att där två eller tre församlas, där ska du vara mitt ibland. Tack att du är här i kapellet ikväll. Att du ser var och en av oss och vet vad vi behöver. Möt oss, Herre, i Jesu.
evangelisten Lukas som skriver: när tiden var inne för deras rening enligt Mose lag tog Josef och Maria Jesus till Jerusalem för att bära fram honom inför Herren. Det står nämligen i Herrens lag att varje förstfödd av mankön ska helgas åt Herren. Och för att offra två turturduvor eller två unga duvor, så som det är föreskrivet i Herrens lag. I Jerusalem fanns en man vid namn Simeon som var rättfärdig och from och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom, och den helige anden hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet, och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lagen, tog han honom i famnen och prisade Gud och sa: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Till mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk. Ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Hans far och mor förundrade sig över vad som sades om honom. Och Simeon välsignade dem och sa till hans mor Maria: detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel, och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå ett svärd, för att mångas innersta tankar ska komma i dagen. Där fanns också en kvinna med profetisk gåva, Hanna, Fanuels dotter av Arses stam. Hon var till åren kommen. Som ung hade hon varit gift i 7 år, och sedan hade hon levt som änka och var nu 84 år gammal. Hon vek aldrig från templet, utan tjänade Gud dag och natt med fasta och bön. Just i den stunden kom hon fram, och hon tackade och prisade Gud och talade om barnet för alla som väntade på Jerusalems befrielse. När de hade fullgjort allt som föreskrivits i Herrens lag återvände de till sin hemstad Nasaret i Galileen. Pojken växte och fylldes av styrka och vishet, och Guds välbehag var med honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Ja, i kyrkorna så är det fortfarande jul. Det här är lite grann den sista julsöndagen. Sen går man in i tiden som leder fram till fasta, och sen blir det fastetid, och sen blir det påsk. Och kyndelsmässodagen, ja, det kommer ifrån ett gammalt ord som för den som fortfarande kan, eller för den som kan isländska, så tror jag att man vet att ordet kyndil, har jag läst, betyder ljus på isländska. Det är ju gammalt språk, isländska, som har behållit en del av de här gamla orden som vi hade förr. Ord för blås eller ljus, kyndig, kyndelsmässodagen. Vi kanske mest känner igen det i det engelska ordet för candle. Det kommer ju också därifrån, ifrån det fornnordiska språket. Så det har alltså med ljus att göra. Och vi möter återigen den lille Jesus som i den här berättelsen ur evangeliet kommer till Jerusalems tempel, som det var så man skulle göra om man var förälder och av judisk börd. Där får han möta Simeon och Hanna, de gamla som längtade och väntade och som får bli liksom ansiktet utåt för alla som genom alla tider, oavsett ålder, längtar och väntar efter Jesus. Kanske vet man inte ens att det är honom man letar efter. Simeon hade fått reda på att han skulle få se frälsaren, men han visste inte att det var Jesus förrän han såg honom tecken upp. Symbolen för
Jesus som världens ljus, det står ju redan i Bibeln. Och jag tänker att den här söndagen firar glädjen och tacksamheten över att Jesus har blivit en av oss. Tänk att han vet precis hur det är att vara människa. Att vara trött, att vara ung, att vara gammal, att känna rädsla, att vara lycklig, att skratta och att gråta. Han vet hur du har det när du känner dig som du känner. Vi firar den här söndagen i tacksamhet över att Gud blev en av oss för att vi ska kunna möta honom. Jesus ser människans synd och nöd, vår rädsla inför döden, inför sjukdom och smärta. Men så kommer han med ljus. Ljus så att vi kan se att det finns någon som är starkare än döden och rädsla. Och den är någon, inte någon okänd, utan det är just Jesus själv. Han lyser upp världen och gör det omöjliga möjligt, som det står i en av våra nattvardsböner. Liv tillsammans med honom som inte ska ta slut, utan som ska räcka i evighet. Om vi ställer ett levande ljus i ett mörkt rum, så ser vi hur det lilla ljuset kan lysa upp det starkaste mörkret. Och ställer vi oss i tystnad vid det levande ljuset, så tror jag det väcker någonting i oss, något basalt hos människor, i oss människor. Det blir någon slags stämning, en slags känsla som dyker upp. Någon slags värme förstås, någon slags sammanhang då, runt den där lilla lågan. Och då är det ju inte svårt att förstå att Gud använder den bilden för att göra sig själv känd. Jesus säger, jag är världens ljus. Gud kommer till oss i en mörk och kall värld. Inte bara för att den är mörk och kall för att det är snöigt just nu och för att solen har gått ner. Utan därför det finns en annan trots mörker också. Symeon och Hanna, de här två äldre som är nära templet och var där ofta, de litade på Gud, och Symeon hade fått reda på att han inte skulle behöva dö förrän han hade fått se den där som Gud hade lovat, Messias, kungen. Och så får han se det där barnet, och jag tänker att det är svårt att förstå hans glädje om man inte har fått vara med om det själv. Att rädsla inför döden och att lämna det vi känner, det smälter bort när han får se det här lilla barnet som den här ganska fattiga familjen kommer med. Och jag tänker att Symeon blev glad på ett sätt som var unikt. Och idag hade vi familjegudstjänst i Säkela, och där sa jag tror nog att Symeon dansade lite grann som Eva och Eva igår på Melodifestivalen. Inte ofta man ser det, men kanske gjorde han det. Kanske fanns det en sån glädje att också hans åldriga ben ville röra på sig. För hans ögon hade ju fått se det där ljuset som skulle jaga bort mörkret. Allt mörker i världen. Jesus, världens ljus. Symeon förstod det, och han berättade tillsammans med Hanna, Fanuels dotter, som hade varit templet troget i så många, många år. Guds ljus, frälsaren, har kommit, som kan få lysa för alla folk, för dig också. Fastän det bara var ett litet barn han såg, så förstod han vad han hade fått vara med om. Vi firar alltså en tacksamhetens dag idag på kyndelsmäss. Maria och Josef, de kom till templet för att tacka Gud för det barn de hade fått. Och vi får stämma in i deras tacksamhet. Barnet som växer upp har makt att jaga bort mörkret. Inte genom att dölja det eller låtsas som att det inte finns. Utan Jesus jagar bort mörkret genom att ta det på sig. Att bära det i sin egen kropp hela vägen upp på korset. Och så får mörkret och döden och synden i världen och i oss själva, det får dö bort med Jesus. Han försonar och tar emot den som kommer till honom. Men så slutar ju inte berättelsen där på långfredagen. Utan den börjar ju på påskdagen när Jesus uppstår igen. Och erbjuder det liv till alla som vi har, som han har att ge. Förlåtelse och hopp i en mörk värld. Ljuset som lyser över hela världen.
I TC så brukar man ha en stunds tystnad där man får sitta ner och tala med Gud eller lyssna till vad Gud har att säga. Vi har det också här en liten stund och sen så får vi stämma in i bönen om förlåtelse. Amen. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull, och jag har brutit. Till dig som ber om dina synders förlåtelse, säg jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Käre Fader i himlen, vi tackar dig för syndernas förlåtelse. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Thank you.
och underbara Gud. Vi tackar dig för allt vad du gör och vill. Du har skapat oss alla, var och en, med sina gåvor. Vi tackar dig för att du har gett oss den största gåvan av alla, din älskade son Jesus Kristus. Han kom från dig och blev en av oss, och genom honom blir vi förenade i dig. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade brödet och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er, gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla, denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Vi ber dig, Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor, så att vi när vi äter brödet och dricker vinet tar emot Jesus Kristus. Vi lovar dig nu och alltid. Amen. Vi ber: vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Så får vi önska varandra Herrens frid. Det är ju en symbolhandling som vi gör. Man kan sträcka fram en hand eller göra på något annat sätt för att visa att nu vill vi inte ha någonting som slår emellan oss när vi går fram till nattvardsbordet. Så kan man säga: Herrens frid vare med dig, och svara på den andra på samma sätt. Så sjunger vi tillsammans.
evigt liv. Låt oss tacka och be. Jesus, tack för att du möter oss i bröd och vin. Tack för att du är med oss idag och alla dagar. Tack för att vi kan ge din kärlek vidare. Amen. Församling har avlidit, nämligen den 6 januari
Kurt Sören Ekstrand, i en ålder av 62 år, 7 månader och 27 dagar. Och den 25 januari, Bengt Uno Andersson, i en ålder av 85 år, 9 månader och 29 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Så ringer vi för dem i våra klockor. Psalm 69 i vår psalmbok så står det så här i den sista versen. Dopets nåd mig ger i tiden, stöd och fäste för min tro. Skänker hopp att efter striden i Guds himmel finna ro. När min blick mitt hjärta brista, vill jag säga i det sista. Jag är döpt i Jesu namn. Fader, ta mig. Så kommer Voice Boys att avsluta på gudstjänsten med två sånger. Först sjunger de en och sen så är det välsignelsen och sen avslutar de med Stad i ljus.
vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Men nu är vår gudstjänst slut. Vi får gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.